Efter sving, men så har vi den möjligheten att sticka alternativ också. Jag tror Börre kommer att bli jättefarlig här. Ja, det tror jag också. Faktiskt, och där är vi igång och Börre är med Gunnar ut i första metrarna. Ja, det kan nog starta där Börre och Håkan Lea som tar hand om ledningen och han kommer att kasta sig in i ordinarie spåren. Så är det Åserud som går ut i alternativet. Han bromsar tidigt här, gör Åserud, vilket gör att han tappar mycket fart och kommer ut i det lösa också. Ja, och så ser vi att Rune Engelsvall fick problemen och blir och stoppar. Ja, det var inte bra. Nej. Och ner på nedre del så är det Börre Håkolia föran Geir Paulsen och håller undan så det ja, han kör mot klockan nu rätt och slett för han är inte hårt pressad förlebi och så blir Tom Einar borta också. Här blir det tynt i räcken Gunnar. Ja, det verkar så. Ja, det gör det. Blir ingen spänning här framme, men vi får se vad Börre kan få till. Och Börre öppnar på 46-27. Ja, och ligger sig bak Östereng vid den passeringen då. Ja, det går lite långsammare då. Det gör det. Och då får vi se då om man kan nå här. Vad hade Östereng med nästa passering? Då hade han 1:29.71. Okej, 1:29.71. Ja. Det känns inte som man ska nå dit, men vi får väl se. Jag är väl lite på din part där Gunnar, att jag tror inte detta går fort nog för Börre i ögonblicket, men vi får se. Han kör det fort på träningen i alla fall. Ja, men kommer fram till en ny passering nu, ska vi se vad han klarar. Börre går till ny passering, gör 1:29.31 gör han. Ja, 1:29.31, och då är det så att då är det bra tiden då. Ja, är han uppe i tätan likväl. Ja, visst är det så. Ja, nu kommer han kanske vi får stryk Gunnar, kanske vi får stryk. Ja, men du, han kommer långt. Ut här ska jag säga det. Det gäller att träffa rätt här uppe för det ligger mycket löst material på ytten här. Ja. I Bjerkeli svingen och kommer man i det. Du, det bara spinner. Ja visst. Det finns inget driv kvar. Nej. Ut i det löse så är det kört. Ja, det är lurigt här uppe i Bjerkeli svingen så jag förstår att de tar det försiktigt. Och som Einar står på nederdel och Engelsål där borta. Nej, nu må gutta se och få ordna med utstyret här och få orden på sakerna. Ja, som supportklass kan man visa upp sig. Ja visst. Sätter hårt press på. Nu är det dags! Nu är det dags! Då börjar jag komma här. Och han går in där. Och går i tät med det på 2:17.07. 2:17.